Hej, jag heter Olina och jag är medicinsk sakkunnig och forskningsansvarig på Blodcancerförbundet. Idag tänkte jag prata lite om en studie inom fältet akut myeloisk leukemi, AML, som flera svenska hematologer och forskare har arbetat med. Och i den här studien så använder man data från flera olika svenska register, bland annat AML-registret. Så i den här studien så ville man mer specifikt undersöka den form av AML som är behandlingsrelaterad, som alltså uppkommit på grund av tidigare behandling med cytostatika, alltså cellgifter, kemoterapi eller strålbehandling mot en annan sjukdom än AML. Så att den primära orsaken kan vara behandling mot en annan sjukdom, till exempel en cancersjukdom, vilket är vanligast. Men det kan också vara behandling av inflammatoriska tillstånd som ger en ökad risk för terapirelaterad AML, som också förkortas TAML. Så att mekanismerna för hur kemoterapi och strålbehandling ökar risken för AML är inte helt klarlagda, men man tror att det beror på de mutagena effekter som kemoterapi och strålbehandling har, eftersom de här behandlingarna orsakar mutationer i arvsmassan. Så att när mutationer börjar uppstå i celler så kan det leda till att ytterligare mutationer sedan ackumuleras, och det här kan leda till utvecklingen av cancer i form av sekundär AML. Så att den här formen av AML som alltså är behandlingsrelaterad skiljs från den form av AML som kallas de novo eller primär AML. Och då definieras det som AML som alltså inte har uppstått till följd av att patienten har en tidigare annan cancersjukdom eller har utsatts för vissa typer av läkemedel. Så att de novo AML uppstår alltså som en ny sjukdom och är mer vanligt förekommande än behandlingsrelaterad AML. Det har uppskattats att ungefär 10-15% av alla AML-fall är behandlingsrelaterade. Och man har också sett att prognosen för TAML generellt är sämre jämfört med den för de novo AML. Så att eftersom många studier inom TAML-fältet ofta är små och gör sig i begränsade patientgrupper inom kliniska studier, så ville man i den här studien, som jag kommer att prata lite mer om nu, studera förekomsten av TAML i en större population och i ett real world-scenario. Alltså det som sker i verkligheten i ett sammanhang utanför kliniska studier. Så att syftet med den här studien var att använda olika populationsbaserade kvalitetsregister, till exempel det svenska cancerregistret och AML-registret, för att bättre förstå behandlingsrelaterad AML. De ville till exempel titta på incidensen, alltså antalet nya fall inom en viss tidsperiod, men också undersöka hur incidensen och överlevnaden eventuellt har förändrats över tid. Forskarna tittade också på prognostiska faktorer för TAML-patienter, alltså faktorer som till exempel kan indikera chans att överleva sjukdomen. Så att i den här studien så inkluderades AML-patienter över 18 års ålder som hade rapporterats i AML-registret mellan 1997 och 2015. Så totalt så ingick det 686 patienter som diagnostiserats med TAML och 4806 patienter som diagnostiserats med de novo AML. Så medelåldern för TAML och de novo AML var väldigt lika, 70 respektive 71 år. Och när det gäller könsfördelningen så såg man att TAML drabbade aningen fler kvinnor. Det var 57% av fallen som var kvinnor, medan den här siffran för de novo AML var 49%. Och man såg också att inflammatoriska sjukdomar och ospecificerade kroniska sjukdomar förekom oftare vid TAML än vid de novo AML. Så av de patienter som fick intensiv cytostatikabehandling så såg man att de som hade TAML hade en lägre chans att uppnå komplett remission jämfört med de som hade de novo AML. Andra resultat som man observerade i den här studien var att incidensen, alltså antalet fall av TAML, ökade under perioden 1997 till 2015. Man såg också en liten ökning av antalet de novo AML-fall, men den var inte lika tydlig som för TAML, där ökningen var betydligt större, nästan en fördubbling. Så som ett resultat av det här så såg man också att andelen TAML-fall av alla AML-fall ökade från 8,3% mellan 1997 till 2006 till 11,8% mellan 2007 och 2015. Man såg också att de sista 2 åren, 2014 till 2015, så såg man att andelen TAML-fall var 16%. Så att de primära tumörer som bidrog mest till ökningen av TAML var icke-maligna tillstånd, till exempel inflammatoriska eller reumatiska tillstånd, men också bröstcancer och prostatacancer. Och man såg också att lymfom och tarmcancer bidrog lite grann till ökningen av TAML.
Man såg också att med tiden som det tog till utvecklingen av TAML, det vill säga tiden från det att patienten hade en primär hematologisk malignitet eller en solid cancer, var 57 månader för primära hematologiska maligniteter och 61 månader för solida cancer. Så den här perioden var lite längre för icke-maligna sjukdomar, 173 månader, men den varierade också mer. Så att när de tittade på överlevnaden så såg forskarna att femårsöverlevnaden för TAML-patienter var 10% överlag, 17% för de som hade genomgått en intensiv behandling och 48% för de som har genomgått en stamcellstransplantation. Och som en jämförelse var för femårsöverlevnaden för de novo AML 23% överlag, 34% för intensivbehandlade och 57% för de som hade genomgått en stamcellstransplantation. Så sammanfattningsvis så visade den här studien att en signifikant ökning, nästan en fördubbling, kunde ses för terapirelaterad AML mellan perioden 1997 till 2015. Så den här ökningen av TAML kunde ses hos primära tumörer där incidenten under den här perioden också hade ökat och där dödligheten samtidigt hade minskat. Och det här tror man också beror på en förbättring i cancerbehandling, vilket har lett till en förbättrad överlevnad. Och på grund av det här så förväntar man sig också att antalet fall av terapirelaterad AML kommer fortsätta att öka. Och forskarna för också fram i den här studien att användning av mindre mutagena läkemedel som alltså inte är cytostatika skulle kunna motverka den här utvecklingen. Och eftersom förekomsten av terapirelaterad AML tros öka så behövs det ju mer kunskap om den här formen av akut leukemi. Forskarna lyfter också fram att eftersom överlevnaden är låg för den här diagnosen så är det särskilt viktigt att utveckla nya icke-cytostatika-baserade behandlingar mot både cancersjukdomar och inflammatoriska sjukdomar eftersom det här i sin tur skulle kunna minska risken och också antalet fall av terapirelaterad akut myeloid leukemi. Tack för att ni lyssnade idag och lyssna gärna på kommande avsnitt i forskningsbloggen.